Okej, idag ska vi ta oss an ett ganska stort ämne. Postmodernism. Låter kanske lite tungt, men häng med. För i grund och botten handlar det om en enda, rätt enkel men samtidigt ganska knepig fråga. Nämligen, vad är sanning egentligen? Alltså, hur vet vi att något är sant? För att fatta det här så börjar vi med ett exempel som går rakt på sak. Så, tänk dig att någon säger så här: Pelle ett svin. Vad betyder det? De flesta av oss vet ju direkt vad som menas, eller hur? Det känns ju självklart. Men det är precis här, i det där som vi tycker är så självklart, som postmodernismen liksom kliver in och börjar ställa sina allra mest intressanta frågor. Alltså meningen kan ju betyda två helt skilda saker. Dels bokstavligt talat att Pelle faktiskt är ett djur, en gris som bor i en stia. Men sen har vi ju den andra, den metaforiska betydelsen, att Pelle är en människa som beter sig, som ett svin helt enkelt. Kanske är otrevlig, sexistisk, opålitlig, you name it. Så hur i hela friden vet vi vilken betydelse som gäller? Jo, svaret är ju kontext. Och just den insikten, den är liksom vår biljett in i postmodernismens sätt att tänka. Okej, så här ser vår resa ut idag. Först reder vi ut vad vi ens pratar om. Sen kikar vi på modernismen, alltså den idévärld som postmodernismen reagerar mot. Efter det djupdyker vi i hur språk och makt faktiskt formar vår verklighet. Och till sist landar vi i vad det innebär att leva i det här postmoderna tillståndet. Så häng på! All right, då kör vi igång. För att greppa det här måste vi börja med att hålla isär två begrepp. De låter nästan likadant, men de betyder helt olika saker. Okej, här är skillnaden och den är superviktig. Tänk dig postmodernitet som själva vädret. Det är bara så det är, tillståndet vi lever i, hur vår värld funkar just nu. Postmodernism däremot, det är mer som väderleksrapporten. Det är alltså en bunt idéer, en analys, ett försök att förstå och kritisera det här vädret. Så, postmodernitet är epoken och postmodernism är tänkandet om epoken. Enkelt va? Okej, så för att fatta kritiken måste vi först fatta vad det är man kritiserar. Så låt oss backa bandet lite och kolla på hur modernismen, föregångaren, såg på det här med sanning och verklighet. Modernismen, den hade en ganska rakt på sak inställning till sanning. Det funkade så här. Du har ett påstående. Säg, Fido är en katt. Hur kollar du om det är sant? Jo, du går och tittar på Fido. Är det en katt? Nej, det är en hund. Då var påståendet falskt. Punkt slut. Sanningen var alltså en direkt, okomplicerad spegelbild av verkligheten. Väldigt logiskt och, ganska enkelt. Och det här är själva kärnan i modernismens stora idé. Universalism. Alltså tanken att om vi alla bara använder samma logik, samma metod, så kommer vi alla landa i exakt samma sanning. För det finns en enda objektiv sanning där ute. Om vi alla bara kunde enas om den, då skulle vi kunna bygga ett perfekt, rationellt och bättre samhälle för alla. Men vad händer när det inte är så enkelt? När det inte bara går att gå och titta? Nu kommer vi till den stora utmaningen från postmodernismen. Här ser vi den helt avgörande skillnaden. Modernismen säger alltså, påståendet måste stämma med verkligheten. Men postmodernismen säger, nej, vänta lite nu. Med vårt exempel, Pelle är ett svin, så kan vi ju inte gå och kolla verkligheten för att se om det är sant. Meningen avgörs ju istället av att vi som hör det, är med i samma språkliga gemenskap. Vi fattar vad det betyder för att vi delar samma kulturella koder. Och det här leder oss till ett riktigt nyckelbegrepp, diskursiv konstruktion. Det betyder helt enkelt att ett ord som svin i den här meningen inte bara är ett ord. Det är en hel konstruktion laddad med betydelser som vi alla är överens om. Ovärlig, sexistisk och så vidare. Det här är ju specifikt för vår kultur, vår diskurs. Ta ett annat exempel. Om en dansk säger att någon är en seg sill fattar vi i Sverige ingenting. Men i Danmark är det slang för en pingla, alltså en snygg tjej. Betydelsen är helt och hållet låst till den lokala kulturella kontexten. Okej, så vi är överens. Orden får sin betydelse från vår gemenskap. Men nu tar postmodernismen det ett steg till. Och det här är stort. Man menar att språket inte bara beskriver verkligheten, språket skapar den. Hur funkar det då? Jo, kolla här. Det modernistiska sättet att tänka, det älskar att dela upp världen i två. Saker är antingen eller. Svart eller vitt, sant eller falskt, man eller kvinna.
Och en sån här superkraftig uppdelning, en så kallad binär opposition, är den mellan utanförskap och innanförskap. Det ena finns liksom bara för att det andra finns. De definierar varandra. Och för att göra det här superkonkret, kolla på det här exemplet från Malmö. Vi har skapat en berättelse, en diskurs, där Rosengård representerar utanförskap och Limhamn representerar innanförskap. Till Rosengård kopplar vi ord som segregation, arbetslöshet, invandrare. Till Limhamn kopplar vi motsatsen, svenskar, jobb och så vidare. Det roliga är att rent geografiskt, alltså i den fysiska verkligheten, ligger Rosengård närmare centrum än Limhamn. Men det spelar ingen roll, för berättelsen, diskursen, har blivit så stark att den har blivit en social sanning som alla förhåller sig till. Och det här är verkligen pudelns kärna. För en postmodernist är frågan inte, men är det sant det man säger om Rosengård? Den absolut viktigaste frågan är istället, vad får den här berättelsen för konsekvenser? För den här diskursen styr ju allt. Hur vi tänker, vilken politik som förs, hur folk blir bemötta. Den skapar en verklighet med helt rejäla konsekvenser. Detta fenomen kallas för diskursiv makt. Alltså, makten att definiera verkligheten åt andra. Makten att få sin berättelse att bli den som alla ser som sanningen. Det är makten att bestämma vad som är normalt och vad som är onormalt, vem som är innanför och vem som är utanför. Och den här makten, den är ju sällan, eller snarare aldrig, jämnt fördelad. Okej, så hur är det då att leva i det här, i postmoderniteten? Hur känns det att leva i en värld där sanningar inte är huggna i sten och där verkligheten hela tiden skapas och omskapas av språket? Ja, till att börja med har vår känsla för plats blivit helt annorlunda. Tänk på internet, cyberspace. Vi kan vara överallt och ingenstans samtidigt. Och städerna, de blir ju allt mer lika varandra. Du hittar samma McDonalds, samma H&M, oavsett om du är i Stockholm eller Tokyo. Den där unika, lokala känslan blir svagare. Vi tappar liksom förankringen till en specifik fysisk plats. Och hur är det med vår känsla av existens? Jo, postmodernismen använder ett ord, kontingent. Det betyder ungefär att saker bara råkar vara som de är. Det finns ingen större plan, ingen självklar historisk logik som förklarar varför vi är där vi är. Det är som att vi lever i ett slags evigt nu, utan en tydlig röd tråd från det förflutna och utan en klar vision för framtiden. Saker bara är. Så, om vi ska knyta ihop säcken, vad postmodernismen gör är att den är extremt skeptisk mot modernismens stora berättelser. Du vet, idén om att vetenskapen automatiskt leder oss framåt, att historien rör sig mot ett bättre slutmål. Postmodernismen ser inte det här som universella sanningar. Istället ser den dem som, precis vad de är. Berättelser, en story, en version av verkligheten, men absolut inte den enda. Så, jag vill avsluta med en fråga som du kan ta med dig. När du ser dig omkring i din egen vardag, bland allt du tar för givet, vilka av dina självklara sanningar är egentligen inte så självklara? Vilka av dem är kanske inte baserade på någon objektiv verklighet, utan på en gemensam berättelse vi alla har kommit överens om, en diskursiv konstruktion?